Jag kan börja lite medan du pysslar där. Christian Stadius heter jag och är chef för enhetens samlingar på Tekniska museet. Och vi kommer prata lite grann om Tekniska museets handling collection. Och det är en del av den ordinarie samlingen som vi har, där vi har sett ett behov, eller ser också ett behov, av att kunna använda vissa delar av samlingen. Och det är, vi kommer ta lite exempel här, och det är Anders och jag som har jobbat med den, och vi har sjösatt den nu för någon månad sedan ungefär, så att vi använder den i vårt arbete då med samlingar. Det här är helt orepat det här, så vi är inte riktigt i takt med varandra. Men vi kan väl börja med att titta på, ja, att Tekniska museet redan från början hade de här ambitionerna. Det var ju liksom det museet byggde på, att vi skulle visa saker i drift. Vi körde den här bilen, en av Sveriges första bilar, Bolle, uppe på taket på museet. Runt där uppe kunde man köra. Jag känner inte igen personerna, men det ska vara kända personer på bilden. Några kanske har fallit utanför ramen. Vi hade elektricitetsmaskiner man fick prova på här. Ja, ja, just det, det stämmer. Ja, det var precis riktigt. Hon... Jag har inte hunnit titta knappt. Vi hade elektricitetsmaskiner, det var hårresande experiment. Det var Hertz-experiment som man kunde prova, liksom, hur gjorde man radiovågor 1887. Höganäspumpen kunde röra sig, den här stora centrala objektet i maskinhallen. Och vi hade modeller i utställningarna. Man tryckte på en knapp, det hände saker, man såg hur saker fungerade. Ja, detsamma gällde också Telemuseum som flyttade in här bredvid mitten på 70-talet. Det fanns telegrafapparater, besökarna kunde prova, man kunde ringa till varandra. Det fanns radiostationer som var uppkopplade, det fick inte besökarna hantera. En del saker måste man vara expert för att göra. Ni ser där, det är en radiohytt från 1940-talet. Då såg det ut som bord på fartyg, en miljö som var då väldigt naturtrogen, och man kunde faktiskt sända och ta emot meddelanden från den. Och radiotjänst, då hade man en radiostudio från 1925 till 1930 ungefär, som gamla radiotekniker kunde komma och köra hos oss. Det var liksom levande på ett sätt. Ja, kan du säga någonting om det här? Det kan jag göra. Men du, Anders, det här begreppet fanns väl inte då, va? Nej, vi hade inte det. Nej, det fanns inte då. Men det själva företeelsen fanns. Så tanken fanns ju att sakerna skulle leva. Och vad vi ser på den här bilden, det är ju... Du vet ju mer om apparaterna än vad jag vet. Det är ju den där elektricitetsmaskinen, ja. Då. Ja. Och en vaktmästare från TM, han är inte statsminister. Nej. Och varför man då ska visa föremål i funktion, det är för att... Det ger föremålen fler dimensioner. Besökaren upplever både ljud, lukt och rörelse. Alltså, som exempelvis en bil har vi jobbat med. Vi jobbar ofta med bilen som exempel, även i Tingens metod som projekt. Men det är ett rätt bra exempel, för att en bil som står still i ett museum utstrålar det man ser just då egentligen. Men bilen har ju så många mer dimensioner egentligen. Och både av precis det vi nämner här med rörelsen, lukten och upplevelsen att den rör sig. Liksom, va? Ja, man har betydligt lättare att förstå själva objektet och föremålets innebörd om man kan se det i rörelse. Mm. Ja, gammal telefonväxel blir ju själv demonstrerande. Hur kopplas ett samtal upp? Saker och ting rör sig, klickar och, ja, och så säger det ring. Vi har ju alltså haft viljan då. Det är mycket som vi har tagit emot genom åren också, med motiven att kunna visa dem. Och vi har haft löften från gamla tryckare som har sagt, den här tryckpressen kan vi sätta upp och se så den ska fungera. Och så. Att vi har då fått löftet då för 40 år sedan när de var i pensionsåldern då, det gör ju att vi kanske inte har fått riktigt mer kunskap än hela vägen där då. Men som till exempel har vi ibland använt också föremål i drift så där. Den här Volvon där, den tog vi emot, eller köpte faktiskt in 1988, den är från 1947. Var då renoverad av någon och vi körde den några år, men sen har vi liksom, den har blivit stående bara. Nu står den i magasin. Men det finns en potential i föremål vi har tagit emot som har varit tänkta att köras. Men vi har inte riktigt haft formerna, det är det. Och vad är saknas mer? Nu är det din tur kanske. Ja, kunskapen har saknats många gånger, hur man använder de här föremålen. Det är ju egentligen en bil ett bra exempel på.
Vad är det som går att visa i drift? Vilken kunskap krävs? Och vem har kunskapen? Det är frågan man måste ställa sig inför att man använder då ett föremål. En bil kan ju de flesta av oss köra, men sen beror det ju på vilken typ av bil det är. Jag tänker på den här PV:n som vi såg tidigare där. Den kan ju de flesta köra, men det finns, vi kommer fram till exempel sen som det kräver lite mer av de som använder den då. Ja. Så vi kan väl säga att det blir ju Handling Collection blir ju ett förhållningssätt, eller ett sätt att sätta ett namn på det förhållningssättet som vi har. Till exempel den högnäspumpen i maskinhallen. Den står ju där och går. Upp, år ut och år in så har vi då en mekanism som kan göra att den rör sig. Men ibland så är det inte så många som använder den. Modelljärnvägen har vi visat år ut och år in också. Den har faktiskt blivit föremål under det senaste året. För vi har varit så osäkra på om vi skulle kunna lägga in den som föremål för att vi visar den hela tiden. Det finns ju bilar, flygplan, självspelande instrument och rörliga modeller i utställningen. Det är också en sak. Vi bygger upp modeller som ska kunna visa sågverk eller hammarsmedja eller så. Som finns som föremål i våra samlingar och används i utställningar periodvis. Men de är också liksom en del av det här. Modelljärnvägen är ju vårt första föremål som går in i Handling Collection. Som i samlingar som man ser är vårt, som ingår i den delen. Mm. Och sen följer då alla bilar som finns i fordonsregister, för där har vi ett helt gäng. Jag kan säga att tre av de 10 äldsta bilarna i fordonsregistret som alltså kör bara, de finns nu på Tekniska museet. Det får man inte tappa bort liksom. Ja. Ja, här kommer ett exempel på ett av våra föremål som vi har faktiskt då använt ganska nyligen. Det är en, bilden kommer där. Ja. Där kom bilden, ja. Det är en tricykel eller tricykel, en trehjulig cykel som vi har använt i ett bil, jag ska inte säga race, men lopp mellan London och Brighton. Det är cirka 9 mil och som är fungerande. Den motorn fungerar och den går att köra nästan 9 mil kan jag säga, för vi kom faktiskt inte riktigt i mål med den här. Den är ungefär 8 mil ungefär kom vi med den. Men vi hade 2 fordon med i det här loppet och precis det är den bilden längst bort där, och den är tagen på plats i någonstans mellan London och Brighton. Den till vänster gengäld, det är en historisk sådan som vi har haft i samlingen väldigt länge. Och den var ju lockande att kliva upp på redan som ni ser, ja, när han var en gosse där han. Men inte komplett kanske. Den har en speciell historia. Och den vill vi liksom inte göra ordning. Så att vi har ett referensobjekt som vi har i samlingarna. Och så en som är då renoverad enligt senare stil. Och då kan man liksom göra någon slags gränslinje mellan de där. Vissa föremål får vara de vi inte rör. Vissa får man röra. Och där själva rörelsen i objekten också är en del av föremålet. Vi pratade lite grann om att det var inte bara starta och använda de här, utan man behöver kunskap om hur de manövreras. Det är inte vi som har den kanske, men vi måste dokumentera den. Vi måste ha information om hur man startar kanske, eller vad det är som krävs. Vilka regelverk finns det? Vi har ju alltså flygplan som var uppe i samband med flygbiljubileet 2011, renoverat med hjälp av en historisk flygentusiast kan man säga då. Men det var ju bara han som flög den, det är ju inget som var en flyger. Vi saknar liksom den här expertkunskapen och jag tror inte vi ska ha den, utan vi ska bygga upp ett nätverk av de här omkring oss som kan det, som kan liksom göra det. Men vi måste ändå ha en baskunskap om vilka föremål kan vi tillåta för detta ändamål och hur kan man då, vad kan man låta göra med dem? Mm. Så att nu är vi strax klara. Jag bara visar upp här en massa punkter som vi har och jag tänker inte läsa upp dem så där, utan det är ju liksom ett antal punkter som vi har bestämt att det här är det viktiga för den här policyn då. Och hur ska man besluta att föra ett föremål dit, och om det nu inte längre går att köra, om det går sönder, vad händer då? Ja, vad händer då? Ja, det blir svårt, jättesvårt. Men, ja. Men i det här fallet, om vi tar den här tricykeln som exempel, så hade vi inte kört den, så hade funktionen inte varit viktig ändå. Det som jag ser som ett hot i ett sånt fall, det är att man skulle krascha med den här cykeln, att den blev totalförstörd. Annars så har det ju egentligen ingen betydelse om den här föremålen inte fungerar eller om den fungerar. Så att det ligger någonting i själva, så att säga, tanken om att fungera kräver också att man kan använda den. Liksom.
Ja. Man ska alltså kunna föra tillbaka föremål till att bli i samlingen om de nu inte ska köras. Det vill säga att då blir de inte i del av den här. Så det är Handling Collection, ett förhållningssätt till samlingarna som vi hoppas vi kan utveckla mer. Mm. Vad det vi hade? Japp. Yep.